Den 21 oktober i år blev den svenska kända rappartisten Nils Einar Grönberg brutalt avrättad på öppen gata. Han blev skjuten med flera skott i både huvudet och brösten av två killar som sedan såg springa från platsen. Och det har funnits många teorier till varför Einar blev mördad. De vanligaste är hans kriminella livsstil eller hans konflikter som han öppet har haft med andra rappare genom hans låtar. Men nu har det kommit ännu en teori. Klimatångest. Det är klimatångest som drev de två killarna att brutalt avrätta en 19-åring. Ja, så är det i alla fall om man frågar Marta Diaz som uttalade sig om detta i tidningen Sydsvenskan. Hon säger citat att unga människor världen över kämpar för att hitta sin plats. Vi har ärvt en värld som håller på att falla sönder och försöker förstå varför vi förstör planeten. Med mig för att prata om detta så har jag Roger Salle -Sahlström. Välkommen! Tack! Är, klimat, är klimatångesten ansvarig för Einars död? Nej. Nej, det är den eh, inte. Det finns en massa anledningar till varför Einar dog. Vi behöver inte gå in så mycket på de här och sådär. Men det här med att då, kulturmänniskor och vänsterliberaler nu idag dag försöker då lämna över ansvaret på den kultur de själva gött under så pass många år, det, det, det är provocerande på något sätt. De här människorna som har hyllat gangsterrappen som är en ganska destruktiv kultur som tar upp då, kvinnoförnedring, droger, skjutvapen och hur man ska bete sig rent allmänt som är en väldigt dålig människa. Att man då försöker att minimera detta och låtsas alltså, som att man inte har något ansvar i detta. Det, det är klantigt och det är, det är oansvarigt. Mm. Och jag har ju även pratat tidigare med en eh, psykiatriker om just klimatångest och han bekräftade att det finns ingen riktig medicinsk term som heter klimatångest Nej. utan ofta är det människor som har underliggande ångest en tidigare som kanske mår dåligt över klimatet. Hur tror du då det känns? Ja men Einar har ju närstående, han har ju föräldrar och så. Hur tror du det känns för ja men till exempel hans mamma att höra att ja men det, är klimat, det är klimatångestens fel att din son blev tyvärr så, Tyvärr, nu, nu gissar jag ju visserligen bara, men det, tyvärr så tror jag hon kanske håller med lite. Att hon är ju med i den här sfären av de här klimatindividerna. De här, på gränsen till haveristiska, aktivister då, som tror att klimatet, att vi typ domedagen är domedagarna här imorgon. Domedagen är inte här imorgon. Det, och vi, skulle nu domedagen vara här så hjälper vi ingenting genom att höja skatten på plastpåsar. Det är absolut inte så vi gör för att då lösa de här problemen. För att det finns frågor rörande klimatet som absolut är viktiga. Men jag, på ärligt talat så tror jag inte att någon har ångest över, existentiell ångest över det här. Utan det, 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 det är propaganda som har gjort att barn mår dåligt, eller människor också. Vuxna människor. Och det är som du säger, att det, det är andra orsaker som ligger bakom där. Mm, men kan du ändå förstå på något sätt att kanske unga ja, men har, mår, eller har klimatångest? För att om vi kollar på typ Dagens Nyheter, tror jag är, de har liksom en klocka som räknar ner mm. på sekunderna tills, vi har, ja, men tills hoppet är slut för vår planet. Ja, exakt. Då kan har du ändå den, förstå då vad det har är. den här skrämselpropagandan. Det är som förr i tiden det fanns domedagsprofeter som gick omkring och föreläste. De omkring på amerikanska landsbygden och sa världen gunder om så här lång tid. Världen gick inte under. Människorna har alltid trott att världen ska gå under, och det, det gör den inte. Och det, jag, jag gillar inte det här att man ska behöva skamma folk. Det finns ju en massa utav olika konspirationer och det är bara trams och nonsens. låter människor få... Var rädda för världen som den är. Livet är ganska jobbigt och trist. Man behöver inte skrämma upp människor. Det, det kan vara trist och jobbigt ändå. Bara betala hyran kan vara för vissa. Mm. Det, ja. Och sen, sen tycker jag också att de som då försvarar då, eller då så pratar gangstrappor. Eh, de, de säger ju att gangstrappare skriver om sin verklighet utifrån det, det de ser, och tänker och hör. Om det nu hade varit så att det är klimatångest som ligger bakom då kan jag tycka att då borde inte ha skrivit en låt om att avveckla kärnkraften eller förbjud 20 på McDonalds. Men jag tror inte jag har hört någon låt om någon gangstrappare som handlar om att vi måste förbjuda Ferrari-bilar och Nej. byta ut mot en elektrisk Tesla. Nej, jag har, jag har inte heller hört någon sån låt. Man kanske har sett någon Tesla i någon musikvideo men jag har inte hört dem rappa så mycket om klimatångest i alla fall. Nej. Men tack så mycket Roger Salle Salström och stort tack för att ni har tittat på Riks. Allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på vår kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.